Dr. Mikael och Lotta Engberg är inte bara ett par, de är också sambos sedan en tid tillbaka. Paret träffades under pandemin. I en intervju ska artisten Lotta Engberg slängt ur sig att hon var trött på män, men om doktor Mikael ringde så skulle hon nog inte tacka nej. Lottas invit var mest på skämt, men det hela ledde ändå till att de två fick kontakt. De två började prata i timmar över Facetime och snart väcktes intresse från båda håll. Nu, tre år senare har Mikael har bytt ut sin lyxvilla i Halsta Hammar mot ett gemensamt hem tillsammans med kärleken. Och paret trivs verkligen ihop och njuter av att få mer tid. Samboskapet har utvecklat dem båda. När Mikael gästade Efter fem tidigare i våras berättade han varmt om sin stora kärlek och hur han har fått nya hobbys sedan de träffades. Jag började börjat tillsammans med Lotta då, spela golf. Och sådär, det går sådär. Jag trodde jag skulle vara bättre än jag är så där ingen höjdare. Sen ibland så samkar vi och har hunden med oss, berättade han då i programmet med ett stort leende. För att få relationen att fungera har de valt att så ofta som det är möjligt sätta guldkant på vardagen. Vi försöker sätta guldkant på vardagen, kanske med någon god mat. Vi tycker om att skoja till det. Vi trivs med att göra saker tillsammans men låter samtidigt varandra ha sina egna projekt. Det tror jag är bra. Häromdagen valde paret att sätta lite guldkant på livet och åt en härlig lunch tillsammans. Dr. Mikael delade med sig av det mysiga ögonblicket i en video på Instagram. I videon berättar paret att de ska äta heta räkor och caesarsallad. Det är 32 grader i luften och 200 grader i pannan, säger Mikael i videon. Han tillägger, i min mat så är det inga grader alls och inga kalorier, men jag kör den lugna diskreta, säger Mikael. Det här är väl inga kalorier, det är bara grönsaker och räkor, kontra Lotta. I kommentarsfältet är det många som önskar paret en härlig stund, men videon har också väckt stark kritik. Följarna reagerar nämligen på att paret pratar kalorier. Sluta prata kalorier hela tiden som i ett svenskt lunchrum. Bli så trött, skriver en person. Hur kommer det sig att man måste prata kalorier, skriver en annan. Skit i kalorierna, ingen blir lyckligare av att sitta där och räkna, skriver en tredje. Ännu en man som ska kommentera vad en kvinna äter. Suck, skriver en fjärde.